33-22, 53-24, 53-05 är det. Kai köpte billiga böcker på en loppmarknad. Vad betalade Kai för dessa böcker i medeltal? Ja, så medelpris säger vi. Vi kan ta här nu då. Pris här nu då. Kan vi skriva här. Det finns 5. Det blir särarna 15. Alltså 5 stycken. 15. Kronor. Sen har vi 2. Multiplicerar med 20. Och sen har vi 3. Multiplicerar med 25. 15 multiplicerar med 5. Det blir 25. Och sen 5 plus 2 är 75. Ja, 75. Sen har vi 40 där. Så har vi 75 där. Så har vi 0. 14 plus 5, 19. Och hur många är de? Då har vi totalt är det 10 böcker. Okej, så har vi 190 kronor dividerat med 10. Så har vi 19 kronor per styck. Är medelpriset.